Du tänker väl ringa henne, eller hur? Nej, men kom igen! Vi båda väntar på det här i evigheter. Och det enda är du ger mig en dum jävla min. Kom igen! Det är inte så enkelt. Tänk så känner man inte på samma sätt. Tänk så har man redan en pojkvän. Amen, vad är det du sitter där och gnäller över? Det finns människor som skulle mörda för vad där du är just nu. Man, you just hit the jackpot. Så det känns så fel då, va? Varför känns det inte spännande? Och titta inte på mig som du vet vad jag pratar om. För du vet mycket väl vad jag menar. Detta är inte spännande. Detta är otäckt. Detta är obekvämt. Och jag vet att vårt liv... Mitt liv inte var så här innan. Logiskt tänkande kräver att jag inte ringer henne. Så du såg du glad, va? Jag tänker bara spotta möjligt rakt i ansiktet när du sina dörrar för sig. Jag har aldrig bett dig komma hit! Varför kan du bara ta och lämna mig i fred? Nej visst, bara sitt kvar här och kolla på dina tråkiga fucking tv-såpor och dregla över dina IKEA-möbler som du aldrig kommer köpa. Alltså, dina idéer, de är som du vill gå från 0 till 100 direkt! Vad fan hände med killen som skulle bli något? Vad är det för fel som bara sitter här och inte gör det han vet han borde göra? Varför kan du bara göra mig en tjänst och dra åt helvete? Vad är jag? God morgon, god middag och god kväll, kära sömntuta. Ja, är det så illa? Jag visste inte vad som visste tid man skulle gå upp när man blev överrumplad av sin kidnappare. Men för att förstå på rätt spår igen, var är vi någonstans? Var vi är någonstans? Ja, det är ju konstigt att inte känna igen dig. Eller nej, det är ju inte så konstigt. Du brukar inte komma hit så ofta. Detta är ju min värld trots allt. Vadå din värld? Vi kan säga så här. Att alla människor bär på en mask. Bakom den masken har de alla saker de tränger bort. Till exempel avundsjuka, fruktan och som i det här fallet att ta första steget. Och det är på och alla de här sakerna befinner sig här. Vi kan kalla skuggans värld. Det är här jag regerar. Det är här jag fötts. Och det är du, Jack, som har skapat mig. Vi är väldigt lika på många sätt, Jack. Vi är båda väldigt härliga människor. Vi är båda väldigt, väldigt stiliga karar. Men en av oss saknar modet. Och vi kan båda gissa vem det är. Det är därför nu jag har begravt det här, Jack.
För att här kan du vila i frid. Och när du vilar här så kan jag sätta saker och ting på rätt väg. Och jag vet att i slutet kommer du ta och tacka mig. Du kan ju inte ta kontrollen! Du är bara någon galning utan behärskning! En sak till. Thanks not.
Är det allt du har att ge? Du kan ju inte göra någonting rätt. Håll käften. För om några sekunder kommer jag ge dig på moppen så du bara skriker om det. Jag vet vad. Jag tror det kommer bli av med dig i alla fall. Okej. Okay. Bara häng med mig lite här. Jag vet att vi aldrig kommer se varandra öga mot öga om någonting som kommer hända i mitt liv. Men det betyder inte att jag inte förstår varför du tänker som du gör. Vad menar du med det? Jag förstår varför du är arg och varför du vill ta över. För även om jag hållit oss båda säkra så har jag också hållit oss tillbaka. Det är för att jag inte har det du har. Du vågar. Du vågar så mycket. Utan dig hade inte jag varit den man jag är idag. Utan dig kanske ingen av oss har varit idag heller. För även om jag vill att du ska nå ditt fulla potential så tänker jag inte på hur jag ska göra för att föra dig dit. Jag vill bara att du ska agera och göra vad du vill istället för att sitta still och sitta och rulla tummarna. Ibland så finns ingen tid för tanken utan bara handling. Att du följer det du innerst inne och inte behöver förfråga det. Och är det inte egentligen det du vill själv? Att få göra vad du vill. Nej, eller jo. Men inte genom att ta onödiga risker. Att göra vad man känner rätt, det är en sak. Men att bara hoppa in i någonting så skada sig själv. Det blir bara onödigt. Så vad är alternativet? Om nu ingen av oss kan styra utan att leda oss i fördärvet. Ja, för jag behöver säga detta. Men jag tror det bästa alternativet för mig, eller oss, att vi båda börjar samarbeta. Ja visst. Och hur ska det gå till? Jag tror vi la fram det ganska bra tidigare. Att jag måste låta dig styra när jag behöver modet att gå framåt. Och att du låter mig styra när vi måste tänka oss framåt. Partnerskap. Mer eller mindre. Ja.